Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till Mustaschtix spelar Fortnite fredag. Det är jag som pattar. Och där har vi Danne. Vi satt faktiskt och pratade lite grann innan om att vi skulle försöka överleva. Den här gången. Ja. Paradise Palms. Jag har magkänsla. Men Paradise, är du säker? Jag är extremt osäker. Alltså på riktigt väldigt, väldigt osäker. Okej, Fatal. Bytte du just nu? Ja. Där är också Lucky Landing, känner jag mig säker på. Lucky. Lyckans ost, lyckans ja, Lucky Island, eller hur? Det är, ja, ja. Vi får känna oss lyxsaliga. Ja, men 100%. Jag vet att vi i förra videon så pratade vi, eller så nämnde jag att vi skulle försöka träna bättre. Hur mycket har du tränat? Ungefär lika mycket som jag. Fantastiskt. Ja, nej, men vi är så otroligt bra på det här. Jag har sett någon match med någon som har spelat det, men jag trodde som att vi skulle inte prata om det, trodde jag. Nej. Men hörde du, Danne? Ja. Nu du är ju jättelångt nere. Ja, ja, men du åker i tuben. De är snabbare. Du åker i strömtuben. Jag åker i strömtuben. Ja, men då kommer inte du komma till Lucky. Jo, den går hela vägen. Kolla nu. Det kommer ikapp. Den gör det. Då vill jag också åka i tuben. Kolla. Observanta Danne är framme, ja, kan jag säga. Jesus. Vilken grej. Jag ska också åka i tuben. Ja. Det är några andra som landar där borta också, så vi måste vara försiktiga. Ja, jag såg det. De åkte inte i tuben, så att vi har ett övertag. Ja, fast de har landat i husen. Ja, men vi åkte i tuben. Ja. Övertag i tuben. Den vill jag ha. Jag hittar en liten soppa också, så jag kan ta före. Nej, ja, ja. Då har jag en över. Kan du få mig? Ja. Jag har bara soppa. Då ska vi se. Så, och så slänger vi den. Varsågod. Tackar, tackar. Bra. Har vi ingenting här alltså? Nej, jag tror vi gör så här. Vi tar bort den där och sen så springer vi. Vi springer hitåt. Jag tänker att vi springer till det där huset. Ditåt. Jaha, okej. Förhoppningsvis är det ingen som hoppat där, så att vi kan få lite vapen. För jag känner mig väldigt, väldigt naken utan vapen. Ja, men det kommer bli spännande. För det känns som att bara vi har någonting så kommer det här, det känns bättre. Ja. Och så pang, pang, pang så dör jag. Oh, en kista, det är ingen som var det här. Nice. Ah. Jag fick ett par picadolas. Ah. Ammo. Jag har ingenting. Du har ingenting. Här är kista! Där är en kista. Fick du kul? Oh, sniper! Nej, men du fick en sniper. Då kan ju du ställa dig... Oh, det är en tactical shotgun. Jag måste bara ha ett ammo, för jag har inte mycket ammo till den här. Ja, den här 13 skott har jag. Vad du behöver... inte medium bullets. Nej. Tar du mina skott, din bandit? Vill du ha dem? Nu? Vill du ha lite? Nej, jag har inget att ge. Jag ska ta min ljus bara. Jag ska ta sämtliga minus. Heavy bullets. Om du har heavy bullets så blir jag jätteglad. Har jag heavy bullets? Det där är väl heavy va? Ja, där. Oh, heavy bullets är goda. Heavy bullets kan jag. Här upp kan man ju gå. Ah. Sweet. Rävlingen. Sweet, sweet, sweet. Den är här uppe. Det är herregud, jag har inte bindat mina knappar. Jag vet inte riktigt vad jag gör. Varför har du avbindat dina knappar för? Nej, men jag vet inte. Jag har gjort någonting. Och jag kom på just på att jag har väldigt, väldigt... jag måste gå igenom hela min setup igen. Jaså, igen? titta här. En sniper. Åh, du också en sniper. Nu kan vi vara sniper bros. Men du, ja just det. Det kan vi definitivt vara. Sniper bro. Jag tror vi hoppar hit. Ska vi försöka ta dem? Ja, jag tänker att vi är lite sneaky. Vi är sniper bros. Men ändå sniper bros, yo. Ja, sniper. Och de bara, vad är det som skjuter på oss? Vi bara, hehehehe. Sniper bros, yo. Sniper bros, yo. Vi kommer in innan de ens sin se oss dör. Ja. Det är vårt ledmotiv. När man hör långt bort i horisonten, då vet man, då är sniper bros begång. Antingen det eller ett ja, då är det jag. Då är det Danne. Då är det sniper Danne. Ja. Jag är lite osäker på om jag ser någon här. Vart har du tagit vägen? Jag gick upp på kullen. Jag tänkte att det ska vara bra om vi får lite springa runt om lite. Jaha, du tänkte så. Ja, nu har jag ju bara gått in här. Ja, men det... Jag kanske, i det stora huset så är det inte tagit så mycket grejer. Ja, jag kanske gjorde någonting väldigt dumt. Det brukar oftast vara så.
De har varit här, vet du. Ja, de har varit här och sprungit. Okay. Men du, här, jag tittar, det här, det är en Burst SMG. Det är, what? Ja, men det är en sån här, ett nytt vapen. Jag såg att det kom ett nytt. Men jag har hört att det var ganska dåligt. Jaha, och nej. Ja, det är ju bra. Alltså jag är så nervös när jag ser någonting. För det är massa fortfarande, jag har inte vant med hur det ser ut numera. Så det är mycket som jag bara, hur ser det här ut? Vad ska det bli? Ja, jag vet. Det är mycket som man inte vet. Det är, det är mycket som man borde veta. Här är en, kolla! Har du sett grisen? Vadå? Vad är det för svinstia? Det är en gris, byggd av tegel. En tegelgris. Låter ju svinkul. Svinkul! Njam. Ah, jag ser den. På riktigt. Ja. Det är rimligt. jag har en quest att söka kister här i Lucky Landing, säger jag. Jaha, varför inte jag det? Det vet gick jag upp, inte. Gick upp eller ner? Jag gick upp. Okej, ner fanns det ingenting. Jag gick upp och tar allting och så får du gå ner och så får du ta det som finns där nere. Nej, du sprang upp, din rackare! Ja, din bandit! Då tar jag en shogun. En shogun? Okej, jag har... Nu kan jag inte ta, vänta så här. Då har jag har 6 stycken... Jaha. Small potions. Shield small potions. Potions. Smörpöjken. Tänk att du också kunde ta en om du ville, men... Ja, nej, men jag kan inte ta den. Nej. Ah, titta, jag fick en blå sån här. Ah, vad ska jag... Ska jag titta? Va? Nej, men blåsen, ja. Jag tittar. Jag säger så här, en blå sån här. Men det jag fick, det var en blå, den här nya SMG Burst. Aha. Burst. Borst, du vet den här maträtten, borst. Ja, borst. Ja, den här rysk, det är väl rysk rödbetssoppa, va? Ja, borst. Borst. Borsteborst. Borsteborst. Det är jätte... Det är bra för skägget. Ja, det är bra. Borst. Kanske, jag vet inte. Oh my lord, tactical assault rifle. Jaha, du var bara... Värst vad du blev taktisk. Taktisk att andra framme. Ja, visst. Jag lägger ett nytt läge, vet ni. Jag är redo. Du, nu är det så här. Jag är lite sugen på att hitta någon, för nu har vi hyfsat bra vapen, så vi kan inte helt hålla skylla på att vi har dåliga vapen just nu. Jo, det kan vi göra. Ja, alltså, vi kan ju. Man kan alltid skylla på det. Ja. Jag kan alltid skylla på min kontroller är dålig, även när jag kör med keyboard, liksom. Här har de ju varit och matat jättemycket. Vi har ju mer eller mindre bara gått om varandra. Ja, visst. De är ju här någonstans. Eller de kanske har gått iväg, jag vet inte. De har gått iväg. De kan inte vara här. För vi har varit runt överallt och vi har levt om och varit jätteöppna, liksom. Vi lever om för mycket. Det är det som är problemet. Det gör vi faktiskt. Eller vi lever om för lite, rättare sagt. För lite? Ja, men vi har ju lyckats hålla oss undan. Tänkte jag. Jag trodde jag såg en, men det var en stubbe. Passa stubben, han kan vara en gubbe. Ja, passa stubben, det är en gubben. Lilla gubben. All right. Okej, okay, du går dit, jag går hit ner. Det finns en kista, det brukar finnas en kista ner. Och det gör det! En kista! Nej, men titta! En kista! Jaha, du gjorde det under. Till mig. Jag var helt säkert att det skulle vara ovanför, men så var det inte. Alltså, jag har ju byggarskills. Alltså det, jag säger så här, bygger det Bob, släng dig i väggen. Är det så? Du har byggt upp det här nu så du har riktiga skills. Ja, alltså. Nej, jag har inga skills. Nej. Jag har sån här, jag har vilja. Du har viljan att bara lyckas. Och det är mer så kan man inte begära av en person. Nej, precis. Jag fick en explosionsbåge. En explosionsbåge? Jag tror att det är det. Det är en pilbåge som skjuter explosiva pilar. Jaha. Jag tror att det är det. Visst heter den det? Den heter... Vad coolt. Vi ska se här. Jag kan säga så här. Jag har 2 stycken... Vad som lät? Det var jag. Det var jag som sköt med min pilbåge. Min coola pilbåge. Det är bra. Vi lever om så alla hittar oss. Ja. Ja, men jag tänkte lite action måste vi ha. Jag har 2 stycken såna här brasor nu också. Brasa? Ja, men det är bra. Bra med brasa. Ja, då blir varmt och skönt mitt i vintern. Jag tänkte ta och fixa lite. Ska vi renovera där inne? Ta bort allting. Ja, jag tycker att det här passar inte. Det är inte feng shui. Det är inte feng shui. Feng shui. Feng shui. Det här är inte Shanghai. Men du, kolla. Nej.
Har du sett att det här isberget ser faktiskt ut som ett huvud, en bulldog? Nej, kolla! Vad jag häftigt. Såg det nu också. Ja, vad coolt. Det ser ut som en orch. Ja, fast jag tycker det ser ut mer som en bulldog. Ja. En bulldog. Beroende på vilket universum så är de ganska lika varandra. Ja, det kan ju vara en bulldog orch. Eller en orch som heter bulldog. Mm. Jag har ont i magen. Jag är förstoppad. Förstoppad? Ja. Varför ska man vara det för? Jag vet inte. Men du, jag tänker så här. Nu flankar vi här då. Ja. Tänker vi lurar ut dem. Jag kan kanske hänga något och försöka få ut dem det här. Är de här? Ut dem. Har du sett att det är någon här? Det är en kista uppe på taket ser jag också. Men jag tänker att jag ska skrämma dem som kommer ut ditåt. Jag tror inte att det är någon här. Nej, inte jag heller faktiskt. Jag tror vi var helt själva. Jag tror att vi är helt själv. All by myself. I don't wanna be all by myself. Oj, det är bra. Okej, jag kör. Hej. Här har vi lite musikstund på Mustastic. Det kan bli ganska trevligt. Ja. Tondöv och ledsyn. Nu tycker jag att du är negativ. Nej, vi är inte tondöva. Vi har bara lite svårt att hitta rätt ton. Men varför blir du två för varandra? Jag förstår inte. Två av vad? Ja, men jag byggde nu en trappa så blev det en trappa ovanför mig också av någon anledning. Nu hittar jag... Danne, orimligt. Du kanske behöver den här. Jag hittade en sån här, en liten slurpy gurpy. En slurpy gurpy? Ja, jag tänkte, du är faktiskt, du är lite mindre chill än jag. Så ta en slurpy gurpy. Det är något där. Va? De är här och pangar. Ja, oh, Jag tror att... Ja, jag slog på kistan. Det är jättekorkat. Ja, det gjorde du. Lätt hänt. Ja, men det är... Så... Du får bredda nu så att du kommer ut i strömmarna här också. Ja, där borta. Där är de. Frågan om vi ska picka fight. Ja, men jag vill bara se att han ska Jag ser inte ut. Den som är nere till höger. Han ska titta ut. Ja, lite grann bara. Han måste titta ut. Nu, nej. Oh my god. Gud vad långsam jag är. Herregud. Hattan. Oh my god. Hot dog. Heta hundar. Hot dog. Hot dog. Vart är han någonstans? Okay. Är det någon här inne? Det kanske är inne. Bara väntar. Wow. Nej, jag tror inte. Det är vi 15 kvar. Wow. Cool, vi går faktiskt bra. Men det känns som att vi har inte mött någon. Det kanske är därför. Nej, vi har ju bara... De är pangar överallt. Ska vi ta upp oss här? Ta upp oss. Vi kan inte prata. Ta oss upp. Jag måste ta upp dig. Måste rycka upp det lite grann tycker jag. Ja. Och där var korkat. Ni bygger också ovanför dig. Ja, men jag vet inte. Det är någonting otroligt märkligt. Gör så. Ja. Vi hoppar upp här. Okej, det är lugnt. Jag ser att ingen kommer. Det ser bra ut. Där uppe. Okay. Frågan är om det är någon som Oh my god. Kolla jag så. Vänta. Jag tror inte det. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Vi skulle kunna... Ska vi bygga upp oss en bas här, eller? Jag har väldigt lite byggmaterial, inser jag nu. Ja, jag har inte heller jättemycket, men ups, där vill jag inte stå. Jag vill inte stå mitt i skottlinjen, oh my god. Hjärtat i halsgropen. Jag är nervös, Patan. Det kommer någon här. Jag är nervös. Är de här? Ser du dem? Ja, han kommer här. Upp. Nej, ovanför oss. Wow! Oh snap, jag såg inte att han var där uppe. Jag fick mig! Kom igen, ta han Danne! Jag shotgunnade i ansiktet, men han tog det som en man. Jag träffade också! Kom igen, du har han! Nej, vänta! Du har han! Ta han! Rädda mig! Jag kryper! Jag är instängd, han stängde in mig, drackan! Vilken rackare! Spräng honom. Du har alltid bomber och granater med dig. Japp. Yep. It's kind of my jam, yo. Kom rädda mig. Vänta, jag måste chilla. Jag är åksjuk. Danne, jag är åksjuk. Vänta. Oh, snap. Okej. Okay. Ta lugnt. Wow, nej, han byggde upp sig. Nej. Ah, kom igen. Okej. Okay. Tusan. Ah. Det var en bra träningsmatch. Ja, eller hur? Vi värmde upp nu. jag förstår inte varför jag inte bytte... Jag hade ju shotgun. Vem använder en shotgun för att skjuta på någon som är så otroligt långt bort? Jag vet inte, pappan. Jag visste inte vart han var. Sen så kom han upp, sen var han bakom mig plötsligt. Sen så tänkte jag, oj, okej. Okay. Jag tycker vi hinner en till. Ja, vi kör. En till.
Ready up. Kom ihåg att sätta på easy mode nu så att vi har en chans. Ja, just det, man ska igång easy mode. Nu ska vi se, kontroll F. Allt F4. Allt F4. Så. Det tricket, allt F4. Nej. Oh my god. Pröva inte allt F4, Lupa. Nej, det är aldrig bra. Jag lurade faktiskt en kille med det en gång. Du har faktiskt, du har lurat mig en gång. För länge sedan. Det kan inte som den killen. Jag kommer inte ihåg vad vi gjorde, men det var, vi spelade ett fruktansvärt stressigt spel. Jag kommer inte ihåg vad det var, men det var superstressigt. Och sen så var det någonting som inte funkade. Och du bara, men tryck allt F4. Och jag bara tryckte allt F4. Och precis när jag tryckte och släppte tangenten, jag bara, nej, vad har jag gjort? Och så sen så stängdes allting av. Ja, oh, vilket litet troll jag kan vara. Ja, trolldan. Var någonstans ska vi hoppa? Ska vi hoppa på Josh 82382s block? Vi hoppar den. Okej. Okay. Vi hoppar, vi på blocket. Vi kör. Vi jag litar helt håller på dig. Ja, vi måste se vad han har byggt. Det kan säkert vara något kul. Men det här är sånt som jag kan bygga själv också, eller? Nej, eller? Nej. Nej. Alltså de här grejerna, jag tänker om det, hur får man de här att, alltså, hur får jag dit om jag bara, nej men jag vill att mitt block ska spåna här. Ja, nej men jag tror alltså det är ju Fortnite-teamet som väljer, så att du bygger någonting som är inom ramen av det här blocket, och sen så får du typ posta det och visa, kolla här, ja vad jag har byggt, det är jättecoolt, snälla använd det i spelet. Jag vet inte. Kolla, vad häftigt, det är en jätterotta som har attackerat hus. Rotta, det är ju, nej men det här är ju, det är ju en skorpion. En skorpion, eller, kanske. Eller en skorpionmonster. Ja. Men det är nära nog, tänker jag. Nej, jag missade. Jag garvade fick jag missade. Det här är inte bra. Patson. Oh my god. Nej, men, det här var en jätteslurp. Dannis, vad tusan. Vad har jag gjort? Ja men du störde mig. Lustiga kommentarer. Lustig det där vet jag ingenting om. Jag är bara mig själv. Nej, du gjorde så där för att du ville att jag skulle hamna helt fel. Det var mitt mål själv hela tiden. Ja. Du bara, den där pattan, han ska ta och lura. Det är det här allt F4 om igen. Vänta, kan du inte pröva det? Sen det funkar. Nej. Funkar bättre det här spelet. Nej. Jag har gått på den en gång. Aldrig. Och det roligaste att... Det andra här inne. Okej. Han är vid dig. Okej, jag tar med lite juice här. Ska vi fixa den där, så. Vart är han då? Okej, han var för dig. Va? Ovanför mig? Ja. Nu är det. Han är här vid mig nu. Rocket launcher. Va? Har han en rocket launcher? Nej, jag hittade den. Han missade den typ. Va? Det var en snubbe här nyss och han hoppade iväg typ. Vad tyckte du att jag fick lämna en rocket launcher för? Jag vet inte. Kanske inte det är jättekonstigt? Han rockar inte. Rockar loss. Nej, han är här. Vart? Jag vet inte, jag hör att de bygger. Det är någon som bygger här. Okej, okay, jag är rädd. Är den upp ovanför mig? Nej. Jag är rädd, men också lite beredd. Jag är... Wow! Okej, det var korkat. Jag tog fall damage. Det är lugnt, det är lugnt. Men jag har en sån här. Jag har lite mat. Men titta, det är som en matlåda. Har du lite matlåda? Nej men det här är ett HP-pack. Det är som en matlåda. Ja men alltså, förstå hur lite vi spelar Fortnite när vi liksom så här hittar nya grejer hela tiden. Alltså, det här är liksom tredje Fortnite-fredag. Vi hittar nytt varenda gång. Mm. Ja, men det är ganska kul. Men det är nice. Det är ganska kul ändå. Ja. Hörru du, nej men du har ju fullt med sköld. Jajelåda. Du har sköldat dig. Jag har sköldat mig för det mesta. Ja, det kanske var du som byggde, eller? Nej. Jag har inte byggt någonting. Okay, men jag såg en snubbe. Ja, du tog och sen försvann han, jag sprang efter honom. Så att, ja men du får vara lite försiktig. Nej, jag... Whoops, han är här. Nej, det är du. Vart? Nej, det var du. Jag du är ovanför mig. Ja, de är här. Vart är han? Åh nej, aj, fall damage. Nej. Hoppa inte ner där. Eller hoppa ner där. Kom hit. Jag vill också vara med. Fall damage. Nej, det fick de inte. Yes! Nästan nere. Han är sin jobb kvar nu. Jag ramlade. Nej! Så här fick han. Fick de honom?
Ja, bort. Wow! Okej, jag kommer, jag kommer. Skjuter dem. Så, borta. Snyggt. Där, äntligen fick vi lite skada på dem. Ja. Jag behöver AR-skott. Och okay, om du har någon rocket launcher skott. Ja, det har jag. Jag har det. Jag måste bara lugna ner mig. Min puls är alltså egentligen det hade varit ganska kul att ha liksom en pulsmätare för min puls är jättehög nu. Men det gick ju bra. Det är duktig. Ja, men det gick har du någon ammo eller? Jag har ingen ammo. Kan jag få ammo innan fienderna kommer? Just det är det du ska få. Ska se, det här, innan fienderna kommer, tänker jag. Den ska du få. Tackar. Och sen AR-skott, har du något sånt? Nej, det här är en Tommy Gun. Det vill inte jag ha. Har du något AR-skott? AR-skott. Ja, du kan få... hur split där? Nu får du hälften av det. Vänta, jag behöver inte AR-skott faktiskt. Ni ser nu. Förlåt. Det är fel. Jag behöver några små. Du kan få tillbaka dem där. Jag tillbaka mina AR då. Ja, här. Jag behöver små ifall du har. Jaha, småttingarna. Där har du 195 styckna. 195! Då är det jättebra. Sjukt. Det är galet mycket faktiskt. Det är min kista. Ja, det är, sure, ta den där. Ta sniper den. Jag har rocket launcher den här gången också. Nej, vad hände här? Så. Du släppte den! Nej, du får inte släppa den! Nej, men jag släppte den inte. Jag skulle ha den. Jag skulle byta. Jag skulle ska titta på den igen. Åh, det här är en tråkig sniper. Jag vill ha den här heavy sniper. Den är nice. Ja, de är vackra. Här borta är en liten... Kolla under det här trädet. En liten hemlighet. Jag har. Som bara jag vet. En hemlighet som bara Danne vet. Ja. Ja, men jag tror jag vill ha den där istället för Tommy Gun. Jag gillar inte Tommy Gun. Nej, den är inte så himla rolig faktiskt. Det känns som att den ska vara liksom ganska nice, ja, men det, nej. Den nej. Känns ju väldigt gangster, men den är inte riktigt så här. Det är inte min kopp av te. Det är inte din kopp av te, nej. Du, vill inte du ha sköld och HP? Jo, det vill jag. Ja, men kom hit då. Nej, men jag hittar en 20 så här. Jaha. Jag tar den direkt. Jag går in här. Och så ställer jag mig här, så tar jag den bara. Nu ska jag dricka, juice. Vad får du av den? Jag får 100 watt. Max. Ah, max av allt. All right. Jag blir maxad. All right. Du blir maxad. Kom igen nu, Danne. Nu ska vi bli maxade. Nu. Du, det finns en crate här utanför området. Det kan en vi gå crate. Och ta. Det är inte så många som är just här nu. För vi dödade de andra som var här. Liksom. Kanske inte. Ja, jag har faktiskt glömt bort det. Vi har ju faktiskt tagit ner två. Det är fantastiskt. Ja, precis. Nu tog ju du ner dem. Men jag gjorde faktiskt på riktigt en bra assist. Ja, det tycker jag. Jag tycker det var fantastiskt. Ja. Du ska känna dig duktig, tycker jag. Jag känner mig stolt. Ja, det tycker jag du ska vara. Klapp på min egen axel. Ja. Undrar om de här... Ska du följa med mig så ska vi ta oss upp och ta det, eller? Ja, det ska jag. Jag vill bara se om det fanns något annat kul här. För jag tycker jag har så otroligt dåliga vapen. Jag är grönt. Mm. Och även fast man kan ju utan tvekan säga att grönt är skönt. Men i det här läget... Ja. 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 Ja, just det. Ja. Tveksamt. Jag tvek. Helt tvek. Du tvekis. En tvek. En tvekis. En twerkis. Nej, inte twerkis. Din twerkis. All right. Twerkis. För den är där borta vid berget. Så det är ingen där. Jag tror att det är helt chill just nu faktiskt. Men... Okej. Okay. Där. Jag ser den. Mm. Precis. Den har varit här länge. Japp. Det är ingen som har tagit den. Men, jag tänker att... och nu kommer stormen, men det är lugnt. Vi är inne för stormen. Vi tar den där. Om du öppnar den så tar jag och bygger. Hej! Vi gör så här. Tactical. Den. Vi gör så här. Assault rifle. Yeah, det var uppgraderingen på den som jag hade. Det var fantastiskt. Nice. Så. Nej! Fel! Tactical assault. Den ta den. Det var den. Jag fick en uppgradering på den där. Bara, ja. Så att, nej, men vad tusan. Nu vart det fel igen. Sådär. Mm. Det blir fel för mig hela tiden. Men det är lugnt. Det är okej. Okay. Man ska inte gråta över tappad ammo. Som man säger i branschen. Ja. Kan man verkligen tappa ammo? Tappa förståndet, menar. Ja, det är det man gör. Gråt inte, tappa förstånd. Jag tappar förstånd. Ja. Förstår du mig nu när jag tappar förståndet? Ja, jag känner en viss förståelse. Ja, vad härligt. Det känns som att det här är liksom din grej nu. Ja, lite förståndsfri. Lite tappad. Befriad. Ja. Ja, men det är inte mer än rätt. Liksom. Vad ska man säga? Vad man säger? Tankebefriad. Här är en kista också. Jag vet. Vi kan... Men vi har 50 sekunder på oss att ta oss ganska långt. Jo, men det är för att det börjar röra sig. Så vi har ju typ 2 minuter på oss till och med. Så det tror jag är lugnt. Vi får vara lite
Det är ändå bara 29 kvar. Ja, jag vet. Mm. Kan man förstöra de här? Det kan man inte göra. De är oförstörbara. Eller oförstörbara. De lever. De vill leva. Jag tänkte att det kunde vara en strategi att bara förstöra dem så att de inte kunde fortsätta det som de där på något sätt. Så att de åker in i stormen. De bara, haha, här glider vi för fulla muggar. Och så bara, plup, ja, men, in i stormen. Och så typ. Bara, aj då. Ja, men typ på riktigt. Det var ju som ganska nice ändå. Så kunde glida man bara äga för fulla muggar. Tänkte först folk bara, här kan komma in och ta de där grejerna. Så bara, nope, you can't. Ja. Ska vi ta, ska vi flyga upp den här där borta, ja, kanske vi kan, och flyga vidare? Vi skulle kunna åka lite geyser. Åh, oh, här nere är fienden, här är fienden. Där i... Vänta, chilla. Var de inte där? Jo, jag tyckte jag såg dem. Du sa att de var där? Jag såg en som stod där. Nej. Vilken rackare. På riktigt? Det var en skugga, det var en spegelbild. Oh my god, snacka om att vara paranoid. Okay. Jag var helt hundra på att de stod där och rörde sig, så bara nope. Då, vart fläppar du iväg nu? Jag tänker vi får upp den här först, så kan vi flyga härifrån. Ja. Jag vill åka upp. Här har någon varit i alla fall. Jag vill åka upp här. Så. Jag vill åka upp här. Oj, nej. Oh my god. Det där var inte det. Men du, vi behöver bara ta oss, om vi far mot Dusty-huset, fast det är bit utanför. Ja, men ska vi åka iväg då? Vi åker iväg nu. Jag tänkte det. Wow, det är någon som skjuter här. Ska vi ta oss till Dusty? Är det så smart att göra? Vad är hela friden? Varför får jag? Åh, nej. Så. Ja, det är mer för att komma närmare mot området liksom. Google Chrome Protect Alert. Wait, what? Ibland älskar jag att mitt antivirus tar över min dator och ger mig information som jag fullständigt struntar i. Just nu i alla fall. Ja, nu de är här och fightas. Så om vi kommer i samla trupp, du och jag. Ja. Ah, vilken rackare. Eller det var jättesmart. Jag är Starlord. De här så jag jobbar. Right. Vart är någonstans? De är där borta. Jag fick han. Jag träffade också. Eller med jag gjorde skada på honom, menar. Okej, nu ligger de risigt till, vet du. Nej. Vart är jag? Han är längst upp. Han är med dig nu. Ah, kom igen! Din bandit! Ja, där uppe, ovanför dig. Jesus! Nej, wow! Skjut från sidan också. Kom bakom oss. Oh my god. Vart är någonstans? Vart är jag? Jag är borta, jag är rädd. Jesus. Jag är vid dig. Jag springer ner och gömmer mig, vad är det här? Ja, jag är vid dig, jag är under dig. Här under, hej pappa. Okej, kommer. Ah, kom igen! Din fjant! Okej, nu är du. Nej. Ah! Bygg, herregud. Okej, det är bra. Nu är du. Vart är någonstans där? Åh nej. Jag är lite nervös. Oh my god. Jag är lite nervös. Titta fram. Gubbelådan. Vad som gubbelådan? Titta fram. Vi måste ju röra på sen också. Jag vet. Okej, det är lugnt, bra. Det är lugnt. Jag ser han uppifrån. Vänta. Nu, kolla nu. Jag måste bandagera mig. Yes, jag knockade honom! Här har han igen! Nej, du fick han! Nice! Yes! Okej. Väggen kommer alldeles snart. Ja, jag vet. Men jag måste ta bandagera mig. Jag håller ju på det här. Okej. Okay. Herregud. Lite mer juice. Nej, jag har ingen mer juice. Jag har väldigt lite skott. Snyggt! Bra jobbat, Danne. Han har en väldigt fin shotgun som jag snor. Ja, jag skulle behöva ha lite typ mer ammo, för jag känner att jag har väldigt lite. Jag tog en massa ammo av honom, men... Ja, skulle vi kunna dela lite broderligt? Oh, wow! Ja, men kommer du till mig så? Ja, vi tar den där också. Nej, vi tar den där också, så. Vad vill jag mer ha? Vill jag ha... Kommer du hit då? Här är ammo. Nej, men stormen är på väg, vi kan inte stöda runt. Ja, skynda dig. Jag har delat upp det här, skynda dig att ta. Här nere, kom in, de där två. Nice. Bra. Och så fick jag 4 skott med rocket launcher också. Snyggt. Av honom. Det här går bra, snyggt. Patam! Ja, patam. Ja, ja.
Kan du vinna, Patan? Vi kan vinna, Patan. Vi tar det, Patan. Vi har en chans. Vi har, vi har en chans. Oh my god. Vet du vad? Ja. Min puls är jättehög. Men din puls är alltid jättehög. Jag vet. Man skulle nästan kunna säga att jag är nervös. Ja, det kan man. Och det där var korkat. Varför gjorde du så här för? Jag såg en drönare här nu också. En droner? Det är någon här, någon här. Vart? Precis här någonstans. Precis här någonstans, bra svar. Ja. Han satt ut en ställa där. Ja, de har trap in i huset. Jag vet. Okej, jag skjuter in en liten rocket launcher in i huset. Ja. Vart är du? Ja, jag träffar han. Han är där inne. Vart är du? Under dig. Där. Fitt bakom dig. Där inne. Ovanför dig. Sådär. Yes, snyggt. Det är innan kvar också. Jag behöver ta soppa som jag har på mig. Nice! Snyggt, tog du dem? Ja, båda två. Bra. Oh my god. Där snackar vi teamwork, jag säger. Om du har någon mer rocket launcher så kan vi vinna det. Vi ska se här. Nej, tusan, det har jag inte. Jo, här. Det är jag. Kom. Här. Oh, yes! Oh my god, oh my god. 10 skott! Det var 10 skott på tag! Skämtar du med mig? Holy shit! Oh my god! Holy macaroni! Heliga makaroner. Heliga macarena. Heliga macarena, säger jag bara. Oj. Okej, så vi håller oss i skogen lite grann, tror jag. Men det är en drop här borta. Det är frågan om vi vill baita folk till den. Det är någon som åker in sådana in kula. Okej, det är bara 10 kvar nu. Jag hör honom. Du hör honom? Ja, jag hör hur han skjuter med sin plunger. Här! Ah, han gick! Okay. Han är här. Wait, what? Okej, jag skjuter. Okej. Okay. Oh my god! Andra hållet, bakom dig. Vart är han någonstans? Han springer mot mig. Han är här ovanför. Här. Nej! Kom igen! Jag knockade honom! Jag tog honom! Oh my god! Tusan! Han fortsätter skjuta. Han står där inne hela sig själv. Han är en elaking. Du har honom bakom mig, tror jag. Det var det. Wow, då skjuter du honom för mig. Du fixar det. Du har det. Kom igen, Danne! Jag är rädd. Du fixar det, du har det. Ja! Kom igen! Panga honom! Bakom mig! Alltså det var ändå nära. Jag kan säga såhär, det där var bra. Det där var ändå bra alltså. Oj. Men du... Oj, vad bra! Helt fantastiskt. Jag kan säga att det var jättekul. Man skulle nästan kunna tro att vi har tränat. Mm. Men det har vi inte. Nej, men vi har inte tränat på att ta panik. Det är sant. Men viljan finns alltid. Mm. Men det här var jättekul. Så jag ser väldigt mycket fram emot nästa Fortnite fredag. Och om ni Remat vill se mer Fortnite fredag, så tryck på tumme upp. Skriv en kommentar. Och när man ändå håller på med allt sånt, vad ska man göra då, Danne? Man kan prenumerera. Ja. Och vad ska man göra när man prenumererar? Man ska trycka på någonting. Man kan trycka på gilla bjällra. Ja, så man får notis när det är dags. Bjällra. God morgon, men... säger den. Ja, god morgon. Det beror på när man ser det. Kanske ser man det på morgonen, så är det faktiskt morgon. God eftermiddag. Eller god kväll. Det kan också vara. Men vi ska sluta rambla och vi ska säga jökan så gör. Så kommer vi helt enkelt ses i en helt ny video. Yes. Till nästa gång, det är du som är Danne. Det är du som är Pattan. Och jag som är Pattan. Hej då!